Ja, jag heter Sara Fritzson och just nu jobbar jag på Spotify som videokommunikatör, livestreamingansvarig, AV-infrastruktur, lite allt möjligt. Lite det ni ser här bakom. Jag har även varit en av dem som brukar stå livesidorna där bakom för några år sedan. Så ni kanske har sett mig sitta här och se trött ut. Men det jag tänkte prata om idag är just det här. Jag tror nämligen att framtiden av livestreaming handlar inte så mycket mer om tjänster. YouTube versus Facebook, Meerkat versus Periscope, det börjar bli ganska tråkigt. Jag tycker mer att vi ska ta snacket med hur skulle vi kunna använda våra kroppar för att livestreama. Och då snackar jag mer om hur skulle jag kunna bli en robot. För just nu så använder vi typ allt det här. Vi kan använda mobilen, vi kan använda datorn, vi kan använda kamera, vi kan använda webbkamera, nästan vad som helst. Du kan livestreama när du är på ett torg. Du behöver inte så mycket mer längre. Du kan livestreama gratis på Facebook, på YouTube om du har en dator. Du kan köpa diverse grejer. Och allting ska ju livesändas, eller hur? Det här ska ju livesändas. Har du ett event så ska det livesändas, så det är inte heller en nyhet. Men att nu måste vi börja nästan gå lite längre och tänka typ hur skulle vi kunna livesända härnäst om mobilen inte finns i handen. Och det tänker jag är liksom en liten diskussion mellan gott och ont. Att det finns ju vissa som tycker att vi kanske inte ska gå mot hybridhållet. Att Terminator är nästan för nära verkligheten. Jag tycker att vi ska börja testa det. Det finns ju, hur många här har ett chip i handen till exempel? Inga. Okej, min bror har ett. Och när han skaffade det så tyckte jag det var lite konstigt för man kunde ju inte använda det då alls. Men nu börjar jag tänka att det är precis det man ska göra. För ett chip kan du nästan programmera och göra vad som helst. Några har gjort det för SL, för ett kort. Men tänk om man skulle kunna lägga handen på en kamera och faktiskt börja livestreama. Eller att när du sitter där med dina Google Glass kunna aktivera det, logga in på den tjänsten och börja streama på en gång. Och det här har vi börjat testa lite på mitt jobb. För numera så kan man ju livestreama via VR. Och vi har installerat VR på kontoret. Vi har inte riktigt börjat få det att spinna än. Men det finns en tjänst och det är Vahana. Ganska dyrt. Men då kan man börja livestreama via VR. Och tanken där som vi har då när vi livestreamar våra möten och våra demos på Spotify är ju då att hur ska vi kunna ta den här upplevelsen, det här i rummet upplevelsen till faktiska skärmen? Och vad händer då med i rummet upplevelsen om vi tar den därifrån och sätter den precis framför ögonen? Och än så länge så har vi mest bara gått till att vi har kunnat filma när vi står och ritar. Men vi håller på och knägla på det ganska mycket. Och jag tror att när vi börjar komma ditåt, att vi börjar sätta upplevelsen precis framför våra ögon och börjar smälta ihop ännu mer med tekniken, då kan vi nästan börja bråka lite mer om Facebook versus YouTube. Där kommer det nog komma in en mer, bli ännu mer av en större betydelse att tjänsten just nu ser ju så likadana ut och att vi måste nog börja röra lite mer till den personliga nivån. Att alla här är väl ändå ganska intresserade av VR, tänker jag. För hur många, om ni skulle kunna få uppleva internetdagarna här vid VR, då skulle ni väl ändå göra det, eller hur? Ja. Hur många har testat VR? Nästan alla. Okej, om ni skulle kunna uppleva internetdagarna via VR, skulle ni ta er hit då? För mötet? För minglet? Ja. Om man kunde ta det minglet och sätta det också framför era ögon, skulle ni komma hit då? Jag får några nej. Det är intressant. Det är väldigt, väldigt intressant. Om ni också skulle kunna... För ni använder ändå mobilen ganska mycket för att filma nu. Eller hur? Om ni skulle kunna göra det med bara ögonen och med chip, skulle ni också ta det steget? Ja. Spännande, eller hur? Det är ändå ganska spännande. Och tekniken börjar ju röra sig ditåt ändå, att man har börjat kolla på att kunna programmera ögonen, sätta in en liten lins för att få en kamera. Och vi är inte jättelångt därifrån. Och mitt första test med det här
när jag tänkte på det här ännu mer för några år sedan, var att bygga exakt det här. Inte för att göra livesändning enklare egentligen, utan för att göra det ännu krångligare för mig själv. Och då satte jag ett bord på mig själv som jag spände fast. Och jag satte en dator på bordet, satte en kamera på bordet och sprang runt. Och det funkade okej. Och därav så blev det tråkigt. Så nu försöker jag hitta det här steget som gör det ännu krångligare för mig. Att det kan inte vara så här enkelt, utan det måste gå ännu längre. Och det är då chippet kommer in. Att kan jag då operera in ett chip i min hand som skickar signalen till min dator att jo, nu ska du börja livestreama. Som sen också gifter sig ihop med min kamera. Och så är jag live. Kan jag också sen göra det genom att bara sätta en kamera i mina ögon och springa runt här och vara live just nu framför era ögon. Då har vi ju nått mitt totala mål i livet. Då kan jag lika gärna bli så här. Det här ser jag som något positivt. Och jag tror att det är just där. Jag hoppas att diskussionen kommer börja gå. Att hur kommer vi börja livesända mer med våra kroppar nu när vi ändå kommer, när vi sätter så mycket på våra kroppar med våra iWatches och kamerorna som tar 1 miljon bilder i minuten och allt sånt där. Att hur kommer vi kunna bygga den här tekniken mycket mer för att anpassa just de framtida jag som vi kanske ser i vår framtid? Det är där jag börjar tänka. Och vårt första steg då är att försöka hacka VR så att vi kan livesända när vi skjuter zombies. Det är väl kanske det roligaste vi kan göra just nu. Och det är mina tankar. Tack. Tack Sara. Någon som har frågor på det? Ja, men precis. Då blir det ju en utmaning till eventansvariga att försöka göra någonting mer utav det. Ja, men precis. Men det kan ju också bli att när man kommer till en konferens så får man sin VR-utrustning eller sin kamerautrustning eller vad det är. Och sen så är man själv det, så är man själv liksom motorn fram för att köra det live. Och att det kanske blir som silent disco, så att man går runt i rummet och lyssnar på musik men inte, och dansar för sig själv. Och har liksom kul för sig själv. Att man kanske går runt på konferensen med VR-utrustningen och kollar på konferensen och möter folk i skärmen men behöver inte mötas så här. Att det kanske blir nya tips för nästa år. Ja. En roman som är skriven av Stanislav som heter Solaris, ja. Ja, precis. Att man inte ska behöva röra sig vid varandra. Så att man kan möta folk men man ska inte bli sjuka längre. Ja, och det är ju ett plus. Minus är väl att man kanske blir otroligt deprimerad för man får ingen närhet längre. Men då kanske det är ännu mer kommer intressant att så här, vi blir ju hackade hela tiden. Alla vi som livesänder blir ju någon gång hackade på någon tjänst för att allting är inte totalt säkert. Och då blir ju frågan, flyttar vi livesändningarna in till medvetandet och till vår hjärna så kanske vi kommer bli hackade där. Och då blir det ju ett helt annat problem. Blir vi sjuka digitalt, hur påverkas vår kropp av det? Då kanske vi får sluta med internet, men jag tror inte det.